gud. Ja. Oh, herregud. Alltså ja, jag säger herregud i lätten, för det är precis som du förstår väl varför det är så här på det här viset. Jag ser speciellt en man med han har ljusblå grå rock på sig, arbetsklädd. Han är verkare, säger han. Han är verkare. Han har jobbat här och han som en vaktmästare eller verkare, eller han har varit med verktyg och sett runt här, va? Han är så upprörd över det här verksamheten här, förstår du? Det är liksom herregud, få ut det härifrån, förstår du? Ja. Det är liksom spektakel. Och jag står här så har jag gröss, alltså hela kroppen, det är som päls som står rätt ut. Och det är han som är så sint alltså. Han står här. Han står mellan oss. Ja. Han är lite kortare än dig. Han har grått lite kortklippt hår. Han står här. Och han är verkare, eller han har ordning här. Försöker ordning här, säger han. Det går inte längre. För det är så mycket bråk här. Ska vi se. Jag var kall när jag kom in hit, men nu är jag ändå kallare, kan jag säga. Jag har ingen värme kvar på kroppen. Jag är alltså helt iskall. Ja, det är du verkligen. Det är helt iskall. Men varför det då? Han tar min energi, och det är för att han värmer sig på dig. Ja, kan man säga, för att han har ingen egen energi. Han är kvar här och han snackar och bla bla bla. Han vill visa mig runt på något sätt, allt som är här. Jag ska gå in här först, säger han. Oh, förbereda på det värsta. Oj. Oh. Oj, det här. Oh. Han har i alla fall ett kort namn, har han. Aha. Jag frågar vad han heter, men jag får inget klart. Det är som ett A, men sen får jag inget mer. Ett K får jag också, ett E får jag också, men sen är det stopp. Men ett förnamn, eller? Är det? Ja, det kan det vara. A-K-E? För också en känsla av 1986 när jag står där. Ett årstal. 1986.